Zabudźba. Ja. In voller Buchstaben handelt, ja. Jag tackar Gud för... Nej, inte Gud! Du står på för det konga. Jag tackar tjej för den här maten och den här möjligheten att kunna skriva hos Conny. Jag tackar verkligen jättemycket Ramos att vi får vara här. Mamma. Mm. Hälsningar. Amen. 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 Ursäkta. Kom igen, Benjamin! Alltså Benjamin! Sluta! Och så har jag jävla epadunk. Alltså jävla Benjamin, alltså. Ja, mor. Vågar man klicka? Vart öppnas det om jag klickar här? Alltså Mose. Alltså, och jag dör. Oh, hur länge har vi haft uptime? En och en halv timme. Och när jag börjar, vänta du bara alltså. Det kommer komma ny in och dig. Jag håller bara fram att du får vända om så där så att det blir att jag backar och du vänder och fan. Det var ditt fel. Jag sa precis det. Du får styra om och jag bara kör. Det var ditt fel. Nu har jag inte kommit upp på hur länge. Och nu. Oh my god. Vad står det där då? Hello motherfucker. Kolla. Det är inte gratis om ni tror det, det får ni glömma. Det är jag som ska tjäna pengar på det. Jag tjänar pengar på mig, ingen annan. Fiskmåsen alltså. Ja. Nej. Du har inte tagit två små skopor den här. Ja. Du har inte tagit två små skopor den här. Två små, nej. Det ligger en skopa i. Ja, det var ju en sån liten burk. Ja, du har inte tagit två sådana skopor. Nej, det är mer. Ja. Ja. Det känner ju. Men det stod ju att det skulle vara mer. Nej. Jo. Nej. Åtta små står det på burken. What? Bro, what are you talking about, man? Nej. Jo. Nej, hämta burken. Åtta små till två skopor till 500 watt. Det står det. Så jag gör som de säger. Vart är det användning står då? Där står det. Här. Hur du ska blanda. 8 scopes till 2 scopes av 250 ml. Rekommendera dagligt intag 4 skopor. Eller 4 serveringar, allt 8 skopor per dag ska du ta det. Men sen står det mixa ihop 2 skopor med 250 ml vatten. Du läste vad maxintaget är, bror. Vad jag får dricka per dag är vad du hällt i här. Ja, då blir det, när man har 4 skopor blir det på 500 vatten. Inte 2 skopor. Alltså. Det är ju fortfarande inte 2 skopor på 500 vatten. Så det var fel i alla fall.
med mina pengar, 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 pengar. Hon vill ha pengar, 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 pengar. Allting handlar om pengar, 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 pengar. H.E.J. Soverny Hedge Ramos Aoiu O papa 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 popo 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 po popo po po hi hi ho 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 ho. Vad fan är meteorolog? Är det så här? Väder. Det är, ja, men vad fan skriver de inte på? Vem kan väder? Vad tänkte du kring? För att jag har mest mer koll. Aha, du tänker så. Jag tänker mer att jag känner ju av väder. Typ så fort det ska regna, åska och sånt där. Mm. Där. Mm. Men jag... Någon bättre koll, ja. Det håller jag med om. Då skulle det vara du. Men om det är bara att från så här, vad jag känner av, så skulle jag säga att det är jag. Vem av er hade klarat att gå från Haparanda till Ystad? Gå? Jag har inte sittat dit. Eller ha, alltså bara gå en lång så sträcka jag kunnat, men jag hade ju inte hittat dit. Nej, men hade du haft GPS så hade du ju gjort det bara för att du är envis. Ja. Jag hade inte ens, jag hade varit kvar i Haparanda, ja. Ska vi börja med? Ja, kan börja med. Ja. Börja med första. Jajamän. Är det klart? Ja. Långt ner. Det är inte sånt där. En snus. Vad fan? Är det den nivån ni ska ha? Okej. Okay. Är du redo? Är klart? Jajamän. Långt ner? Ja, relativt. Har ni gjort en kaktus så får vi fler och fett under? Nej då. Limbo tyckte vi skulle ta en macka till mig, så har han gjort en macka med skinkan eller? Nej, men det är Ramos hundben. Fel. Rovr. Ja. Nu försöker jag inte höra det här. Yes. Långt ner? Ja. Det här är ju bröd. Nej. Jo, det är ju bröd. Det är blött bröd. Med flingor. Ja, blött brödskiva med flingor. Och flingor på. Om du tror det så. Ja. Yes. Hoppas jag det var. Redo. Jag är redo. Det är klart, men jag vet inte om du är redo. Fuck you, alltså. Va? Vad fan är det här? Jaha, det är ni som håller på med. Det är en sån här hårklämma. Jag bara, fuck you. Jag tror det var någonstans med handen så här. Så jag kände att det var hår. Fuck you, alltså. Torture, but all but my town, casting all my...
Jag tänkte en gång att jag skulle börja skata, sen insåg den här gången när Hampus var med mig och Robin i vitt, jag skulle fota på skateboard och jag fick för mig att ställa mig på skateboard. Den är typ bara för att stå still och jag trillar när jag står still på den. Sen insåg jag att jag skulle aldrig börja skata, jag kan inte stå still på den. Nej. DJSA AB asked me. Konja längtar att hamna på ålderdomshemmet med sina 42 år. Genom positivt att 42 år är bra. 42 är det nya 24. Konja, du är som en fin whisky som bara blir bättre med åren. Ålder är bara en siffra och du rockar den som ingen annan. Livet är vad du gör till och med som är hässande hörs jag. Det var kyrkigt det där var in. En tönn tönn det var det som är nämnden där. Jag kör hur. Det var ett litet hit. Tör. Jag hittade mig bryter. Jag hittade på vad jag tar det. Det är 42. Jag hittade på något att såg du. Först är samt kan jag.